Norrlandsresan 2022. Ett stort tack till våra sponsorer. Sportfiskeprylar. Engströms bil i Västervik. Och Hotell Toppen. Det sägs ju att det inte bara åka upp till Norrland och hämta en tia. Men följ med på den här resan så ska vi visa motsatsen. Ja, jag har precis tagit mitt första kast här. Skillnaden från i år är att vi inte har det så jätteskönt. Det är 6 grader ute och snorblåst. Så, men det är så det ska vara. Vi hoppas på att fisken står där inne. Det är högt vatten i sjön och då ska de gå in i de här små avorna. Kör med Pike Fight-böt från söder. Nu tar jag mitt första. Vi provar de här nya spöna som vi har fått från söder. Jag törs inte uttala mig. Nu jag kör några kast och kanske drillar någon gädda så får jag betygsätta sen. Men det känns helt okej att hålla i just nu. Då är vi äntligen ute. Grabbarna börjar kasta att jag har roddat lite med kameror och allt. Men ska vi testa Söders spö. Upp till 10 gram. Jag ska köra en Scout Swim. Rödsvart. Börja med att de andra kör med jig till start. Vi får se hur det går. Nu kör vi. I var. Jag tror den är i din blå. Åh, jag fisk! Snyggt, Linus. Fin kameror. Var det där? Har du kameran? Vad chockad jag blev. Så där. Resans första fisk. En 75-80 kanske. Hugg på en tail. Roligt. Nu är vi igång. Ska få simma hem. Vi ska ha större än det här. Vill du en puss? Nej. Bra lite. Så där då. Då krokade jag en lite bättre fisk. Så jag fick en krok i handen också. Så det är jag som löder, inte gäddan. Vi vet inte hur stor den, men kort och tjock, tyvärr. Eller tyvärr, det är roligt. Det är roligt. Andra fisken för resan. 8,19 kilo, 99 centimeter. En brutal kondition på den här fisken alltså. Så jävla roligt. Nu är vi i Norrland på riktigt. Oj, han stack direkt. Åh, fy fan. Bra grabbar. Så ja, nu är vi igång. Nu ska de större upp. Jag har inte fiskat länge alls faktiskt. En timme kanske. Och vi har käkat. Och vi har käkat och lite och det har, motorn har strulat lite och sådär. Men nu har vi fått igång det mesta. Och fisken verkar ju vara här. Åh, fy fan vad skönt. Det är ändå bra att andra fisken är en åtta. Ja. Förstår du, bra start här? Ja. Tänk dig en 110 i den där konditionen alltså. Fy fan alltså. Du får ju poppa. Ja, det får vi nog. Nu händer det. Det jag längtat efter känner jag kom hit. 3 timmar fiske utan ett hugg. Nu kom det. Tog på en Muras Mouse med en bulltis som upphängare. Gäddfärg, såklart. In mot stenarna. Det var kul.
Vi tar en större. Jag tror den finns här. Och jag ska byta krok, för den gick av. Nu gör vi lite sticker här då. Lite kattve som man brukar säga. Så vi kan starta upp en liten brasa. Vi ska grilla på korvar och göra pulvermos som vi sedan ska lägga i tunnbröd. Så det ska bli gott. Ja, det ska bli jättegott. Och det är kallt. Det är kallt, ja. Skönt, vi kom in här och hittade ett litet skjul typ. Så det var välbehövligt att komma ifrån vinden lite en stund. Nu sitter han. Nej, kanske inte var så stark. Min andra, lika liten som förra, men han högg och kom igen. Så det var kul. Nu är han lite svart. Och nu måste vi gå. Precis, en fin fisk här. Vad hände för sina då? Jonas hade en på här ute. Vi är inte hundra om det är den. Vi såg att den var uppe. Fint svall. Tappade. Jag kastade ut åt samma håll typ. Och den här fina klippte på en McRubber. Puls nu. Och nu ska vi ta upp och mäta av den, får vi se. Så där ja. En fin fisk. 106 cm. Och... 8,19 kilo. Skitkul. Nu släpper vi tillbaka den här. Där. Då är bilen packad för dag två. Även båten är packad för dag två. Idag ska vi upp mot Fjällsjön. Där den här mannen har sitt PB ifrån. Vi får se vad som händer idag. Om hon står kvar. Eller kanske någon större. Vi hoppas på en större. Jajamän. Men nu drar vi va, grabbar. Ingenting att vänta på. Nej. Nu kör vi. Ja, då fick jag en liten här. Vi har harvat på runt hela sjön ni ser bakom oss har vi fiskat. Det är ungefär samma djup överallt. Något djupare mitt ute i kanske. Och inte haft ett pet. Ja, vi har väl kastat 200 kast var. Och den här kommer från ingenstans och bara smäller på. En Scout Swimmer från söder. Glitter Pike, stora modellen. Riktigt hårt hugg. Det märks att de inte har känt, att de inte har sett några beten här alltså. Det... Snyggt Jonas. Ah.
Vi har haft det så jävla trögt här sen vi började till den här träskån. Vi har fiskat, som Jonas sa, hela kanten runt. Kommer tillbaka typ där vi började, in i sundet mellan två sjösystem. Så får jag den här. 97 centimeter. Fy fan vad gött. Stå på en bullteis. Inte headlight men väldigt lik. Lite mörkare på ryggen. Tänkte det ska ju finnas sik i sjön så jag tänkte chansa på det. Fan så gött alltså. Jag har ju kämpat för. Snyggt. Grattis. Ja, oh, skönt. Resans längsta, va? Ja. Sexa. Tror på en Mälaren Lures Tail. Åh, satan. Min första fisk på söderspöt. Åh, fy fasen alltså. Åh, fy fan vad glad jag. Det är helt sinnessjukt. Och den är inte så stor än. Men fy fan vilken lättnad alltså. Åh, nu ska jag få simma hem. Jävla dag. Det började jävligt segt. Vi var alla nere i botten som fan. Ordentligt. Ja, ordentligt. Det var... Ja... Hela sjön körde vi runt. Oh. En fisk. Den högg hårt. Oh. Sen fick vi tipset. Sen kom guiden och sa att lägg det här, sa han. Och det lönade sig. En 107, en 106 och 97. Och en pytteliten, men den behöver vi inte nämna. Och sen fyra stora bakom kameran. Ja, oh, han är väl mannen som har levererat bäst idag. Han var... Oh. En så kallad FF i första sjön. Inte en fiskgrupp. Sen kommer han hit och visar vart skåpet ska stå. Så det är roligt. Så nu lämnar vi båten och alla grejer kvar. Det är ingen som kommer ta sig ut hit. Björnen. Björnen. Och kommer de ut hit, då kan de ta mina grejer. Ja, det kan de. Så att, nej, nu ska vi hem och lite pizza. Grandiosa, ja. Grandiosa pizza och värma fötterna lite. Så att så är vi snart tillbaka på brottsplatsen, som Jonas brukar säga. Så, imorgon kommer vi ta dem ännu större. Vi hoppas det. Nu drar vi hemåt. Nu drar vi. Då är vi tillbaka på stället där vi slutade igår. Vi tog lite sovmorgon, så lång resa hit också. Så vi gör lite lunch nu. Så vi får lite energi. Och sen ger oss ut och fiskar. Vi kommer gå bortåt här och köra det stället vi hade bra fiske på igår. Stå där och köra, nöta ett tag. Sen ska vi prova lite andra ställen som vi har kollat ut på kartan. Liknande ställen. Det är lite sund, lite djupa sund med mycket sten kommer vi köra. Så vi pillar i oss lite käk här och sen ger vi oss ut och tar dem. Gör vi, grabbar? Jag vet inte. Vi är på rull. Det är nog galenskap vi håller på med. Vi har haft skittrakt. Vi lämnar sjön vi är vid. Knallar över till nästa sjö i det här träskmarken där det finns en plastbåt. Och hoppas på att vi tar något där.
För det har varit jättedåligt alltså. Farlin hade ju en 130 fisk där. Nu kör vi. Ja, vi har en bit att gå så vi traskar på. Aj, 70. Nej. Var det? Lyft. Ta på spöt till sidan. Vi ska ta upp den igen. Ja, där. Ta den du. Om vi glider över kan du spela från andra hållet. Snyggt Jonas. Kom igen. Är det loop eller? Nej, vanligt bara. Då på en Westin spin i den färgen. Och gå tillbaka. Dig. Det satt långt inne för mig och nu kom den en snypa. På en samma bete som jag faktiskt tappade en jävligt fin i början av dagen. På en Scout Jerk. Jävligt fin i solen. Oj, nu kastar jag. Det är sjukt att det var en virvel där jag har fastnat. En 93a. Åh, fy fan. André satt fast. Det kom en virvel på hans lina. Så kastade jag dit. Och då kom den här, 93a. Och Jonas hade hugg precis efter. Åh, fy fan, det är sjukt alltså att de... Då var det så segt, det är så segt. Åh, vad är det fisk? Och så bara är den här plötsligt. Nu ska jag få gå hem. Tog jag precis en 80-fisk här. Han kom och tog skitnära båten. Och tog ordentligt för hela Westin Swimmer var nere i käften på honom. Så det känns bra för de vi har fått innan har nytt lite i stjärten. Så hoppas det betyder att de är lite mer i hugget nu. Att de kommer igång. På båten där borta fick också fisk precis. Precis. Och vi kom över på den andra sidan sjön så kanske är lite mer aktiv fisk här. Jag släpper i den här. Ett bete av en lokal betesbyggare uppe i Storuman. Jag vet faktiskt inget namn, jag fick den av honom för en 20 minuter sedan. Som han har fått på. Han fick en skaplig igår och några idag. Och det tog inte många kast innan den där rackaren kom. Om det är något som blöder så är det min hand kan jag säga. Igen. Men jag tycker vi mäter. Fin fisk. Vild. Hoppas att vi får igång dem lite nu. Det har ju varit rökt. Men ett gäng till sådana här så... Då blir det ju skoj. Vad var det? 94. 94 picadoller.
Så där 101 lång och 775 tung. Vad kul. Nu släpper vi tillbaka. Nu fick jag en fin gädda till här. Tog stenhårt på en Scout Yerk mot Royal Hottail. Riktigt fin färg. Vad kan den vara? Vad tror ni? Han är över 90. Över 90. Vi kan ta ett snabbmått så får vi se. Sen får den gå tillbaka. Kul! Det har varit sekt, men som sagt, hoppas det kommer igång lite nu så vi kan få upp några sådana här till och lite större. De hugger hårt nu. Han blödde lite och jag blödde lite, så vi släpper i dem. De, han, hen. Vi tar nog den, tror jag. Så det här är 6 timmar sedan jag fick en fisk. Fan, men det var skönt. Det var skönt. Oh. Sådär. Klockan har blivit 8. André har en 101 i topp. Sen har han varsin 90 fiskgrabbarna. Vi har fått de flesta fiskarna runt stenpartier nu idag. Men vi ska köra av ställen när vi har fått fisk på en gång till. Se om vi kan få någon annan. Eller om det står fler fiskar. Så vi får se. Glöm inte gilla klippet och prenumerera på YouTube-kanalen så ni inte missar kommande filmer. Så nu kör vi. Har du lugnt här? Sitter den bra där? Nej. Jo, han sitter jättebra. Han sitter jättebra. Yeah! Ja! Den är kort alltså. Den är jättekort där. Den är tung. Oh. Kan det vara en 10 eller? Så förlös han det. Nej, jag tror inte att det är 10. Nej, jag tror inte heller. Nej, han är för kort. Åh, oh. Satan så vit. Och jag bara skakar. Åh, fy fan. Pärs. Ja. Pärs. Med råge. 119 cm och 11,07. Åh, fy fan vad vi har kämpat. Vad vi har kämpat. Åh, fy fan. Åh. Tog på en bultis i smurfen. Åh, shit alltså. Det här. Jag tror jag skakar mer än vad du gör. Det kommer nog komma snart. Den här jäden ska få simma hem nu. Jag har också skakat. Jag kan knappt hålla i kameran. Den här ska poppas när du kommer hem. Jag är chaufför idag så att vi får vänta lite med den. Det blir ett PB-bad. Cigarr. Och en cigarr. Stort grattis. Tack. Fy fan vad jag är glad. Vad jag är glad jag blir för er skull. När hårt arbete ger resultat, där ni väl unnade. Ja, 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 yes! Fy fan.
Du har hår i öronen. Grattis. Tack. Oh, var det skönt eller? Ja, det var ganska skönt. Du tog det som en man i alla fall. Vad gör vi, grabbar? Vi ska ut och prova en liten kärn här. Som jag har fått ett litet tips om. Lokalbefolkning sa att de la nät här för ett par år sedan och fick stora edar i näten. Vad händer, Jonas? Första kastet i den här kärnen. En bra fisk här. Det kan vara en meter. Det är ingenting att mäta med eller väga med. Den är fin. Vänta. Den där är också fin. Den där är ju större. Fan vad skoj. Fyrkast. Ja, vi har varit här i några minuter bara. Min tog på första. Ja, andra kastet på mig. Fan så coolt. Nu vill jag fiska. Minus. Vad har vi? Där står drejkungen. André. Karlsson, bartender, mink. Nu är det dubbelhugg här i kärnan. Jonas krokar en. Och Linus tar en. Bara någon sekund efter. Där borta. Är den stor? Nej. Den här är fin. Eller? Nej. Han har sönder en hit. Det var inte så stor. Jag får få den. Mina händer är kaputt. Snyggt. Till. Min fjärde här uppe. Ja, så där då. Då är vi på ett nytt vatten återigen. Här var det sjukt mycket mygg också. Vi fick ett tips om en sjö av en gubbe som kom cyklande till oss när vi skulle lägga i på ett annat ställe. Så han åkte upp till den här sjön. Och vi åkte upp och kom till ett hus och då tänkte vi att nej, här nu kommer de väl se till oss att vända och åka härifrån. För den så kallade rampen var vid deras hus precis. Men nej, de var väldigt trevliga och hjälpsamma. Tyvärr fick vi inte ner våran båt, men fick låna deras båt istället. Och... Det var lite bättre väder, André. Lite. Myggen försvann också, va? Ja, 10 grader i morse och spöregn. Jag står fortfarande med jackan på mig, men nu är det nog 15. Och sol. Vindstilla. Bra krokat. Ja. Utan tång. Minken är het. Igen. Fick du med på? Jag vet vart vi är. Vi är... Det går inte ens att förklara. Vi är så djupt in i skogen så man bara kan komma. Och vi har ingen tång med oss. Vi har ingen avbitare. Den här funkar bra. Den här får gå tillbaka. Han högg riktigt hårt först. Släppte och small igen. Här har de inte sett några beten. Här har de bara sig.
samarbete som förr. Jag kan visa sig. Hugg jättebra. Trodde den var liten först dock, men ni ser ju hur den ser ut. Välhängd. Fan. Har man haft en sån där kagga man har varit över 100 kilo. Då släpper vi tillbaka. Ser ni? Jag vet inte om det syns i kameran, men alltså. Det är en tia till alltså. Det är en tia. Det är fasen vilken fisk. Den här är skitglad över. Efter vi har nött på här ett tag. Var 109 lång och 9,08 kilo. Tog skithårt på en... Ja, jag kan ta upp den i hoven sen. Ni kommer känna igen draget. Det är fan så fint. Sådär då, det sista dagen. Vi körde en sjö vi fick ett tips om i morse. Gick inte så bra alls, så att vi valde att rampa upp återigen. För typ 367 gången den här resan igen. Och drog tillbaka till vattnet där jag fick min stora. Och det lönades ju. André drog en 109 ju på 9,08 kilo. Så att det kändes skönt att vi... Tog rätt beslut. Och nu ska vi käka lite mat. Och lägga de sista timmarna här. Och hoppas att de är igång lite senare ikväll. Igår var det helt dött på kvällen. Men vi hoppas att de kommer igång. Så att nu är det de sista kasten. Några hundra stycken. Och sen går resan hemåt igen mot Västervik. 135 mil typ. Så att härligt. Nu kör vi. Efter väldigt lång stund utan hugg. Vi har haft lite hugg här borta. Men inte fått någonting. Hur länge kan vi ha fiskat i ett par timmar? Alltså det känns som evigheter. Vi trodde det skulle bli en bra kväll. Solen är på väg ner över... trädtopparna. Nu högg den här på 91. Kanske det brakar loss. Vi hoppas på den nu. Den är inte alls i den kondisen som vi haft innan. Ingen buk eller någonting. Men den tog bra faktiskt. Jag får gå tillbaka. Den här är sjukt bra. Om ni hittar en sån här så löp och köp, säger jag bara. Den är grym. Ska vi se om jag kan ta en till. Så där då. Nu tog den, klippte på en fin 101. Återigen på din berömda Gator Jerk. Mm. Bra kondis. Vad kan den väga? 6-7 kilo. 6-7 kilo. Vad kul, hårt hugg. Fan. Det lönar sig faktiskt tillbaka. Mm. Vi har en gädda här borta som vi har haft ett följe på som är 7 stor som helst. Ja, jag kastade ut en vid svim och han följde efter och vände vid båten. Och det var en... Det är nog 20 cm till på den här minst. Ja. Den var så jädra stor så att... De verkar ha kommit in hit nu ordentligt. Ska den få... Släpper vi tillbaka den. Släpper tillbaka den.
Den var också så här ganska leopardaktig. Mm. Nu står vi här där vi såg den stora fisken som följde Linus bete. Och då är nerverna på utsidan kroppen, kan man säga. Jag ska kasta här så missar jag ett hugg och man är trött som fan nu också. Det kändes som jag skulle bryta ihop. Och nästa kastet tog den. Det är inte den fisken, utan den här är, ja, den är fin 90 fisk eller någonting. Han har hela betet i käften. Han tog bra det. Ska jag operera lite. Så där, då är veckan slut. Vi sitter här på en sten i skogen med massa mygg. Ja, vad ska vi säga? Vad ska vi säga? Vi har fått 77 stycken gäddor på hela veckan. Yep. En abborre. Och en öring. Och en öring. Vi har fått ganska många som är 90 och 80. Liksom. Vi har fått bra snitt på fiskarna. Det har vi faktiskt. Tycker jag. Vi har haft skitväder. Och vi har haft strålande väder. Och vi har haft det kallt. Och jättekallt, minusgrader för natten. Det är den här veckan har det varit som förra gången vi var här, att det blir en beredalbana. Man är nere i skiten, man fiskar så pass mycket och sen räcker det med en fisk så är man på topp igen. Jaha. Mm. Så känns det bra liksom. Och, det är det som är lite kul alltså, på sätt och vis att man det vänder fort ibland. Ha betet i vattnet. Så är det ju. Ja. Alltså, de finns ju här liksom och nu lyckades vi dra en jättestor fisk. Vi såg en jättestor fisk? Ja, som var ännu större. Så att det här var sjukt roligt. Haft väldigt trevligt återigen. Ja, topp 5. Instämmer med det? Topp 5 är 119. 109? Ja. 107, 106, 106. Jajamän. Så att vi ska inte klaga, vi har haft det ganska bra i fiskemästaren, att vi inte har fått jättemycket fisk och inte, man vill alltid ha större fisk, så är det ju. Men ja, jag är nöjd, sjukt nöjd. Jag är nöjd. Ja. Jag har fått hova två stora fiskar. Ja. Det är nöjd över. Jag har mygga jag har med. Har ni gillat den här sett, glöm inte att tumma upp klippet och prenumerera på YouTube-kanalen så ses vi i nästa film. Let's fish. Hejdå.